Det här för Oskarshamns AIK. Alltså inne på stopptid och spelar. Inte många stopptidsminuter, men Agbjörn kommer här med inkastet mot första stolpen. Bollen går till Eliassi, volleyskott, läge, mål! Jättemål av Jochen Graf som gör 2-1 för Oskarshamns AIK. Oj, så vilket viktigt mål för Oskarshamns AIK. Men även Heydar Magnusson, och samtidigt så gör Corey Adams för Oskarshamn. Kommer i ett ganska bra läge här. Han passar in till Christensen som passar vidare. Ta nu, den är alldeles strax så står den på 90 minuter. Ska vi se om det vad det kan vara för tillägg och om Oskarshamn eller Utsikten kan lyckas skaka fram en chans här. Bra ut till Fredriksson som spelar in, och det är en väldigt farligt slag. Och det är... Oj. Graf igen! Han gjorde... Den nickas undan. Och Oskarshamns AIK kan ställa om. Jochen Graf är på språng. Den bollen fram. Han springer om. Graf tar sig förbi och skjuter. Åh, bra det. Skickligt gjort. Oddvold Molopolci till Andersson. Graf bryter, utmanar. Stanisic, Graf skickar in. Och sån här. Jochen Graf. Amerikanen Jochen Graf gör sin första match från start idag i Oskarshamns AIK och vill visa att det är tränare Henrik Larsson att han har gjort rätt val där. Bollen till Pavic som skickar in den. Nickas bort. Landar hos Graf. Graf som gör en vacker fint. Skickar in den. Christensen. Men det är första hörnan. Bra start här av amerikanen Graf. In den igen. Den kan väl Pavic nå kanske. Räddar upp den. Precis. Johan Niklasson går på till skott. Och där har vi Graf in i straffområdet. Testar. Och igen. Johan Niklasson får den bollen efter att amerikanen Graf hade varit framme. Han hittar Graf som har brant emot sig. Graf kommer förbi. Har för en kort stund skottläge. Skjuter också. Oh, Rasmus Iversen. Lite till höger. Lindahl tar sig förbi. Nurkic hittar in. Där är Jochen Graf som kommer till avslut. Bra lägen då. Lindahl. Som har haft då två bollar till i mål. Nu är Anton Agbjörn. Försöker hitta in mot Graf. Som är Robin Strömberg. Hittar ut till Lindahl som har läget. Och sig in mot straffområdet. Jochen Graf. Snett in och bakåt. Farligt. Men varken... De tekniska inom mittfältarna söker ytor utan att hitta dem. Eliassi kommer på kanten. Finns det lite att jobba på här? Ja, vi får kolla på det. Jochen Graf i alla fall vinner bort. Insparken från Viscosi, Agbjörn och Graf i duell. Birgersson hanterar. Ta att det här är ett offensivt byte från Trollhättan. Han ser också ut att ställa upp väldigt offensivt. Kanske går över då ifrån en 4-5-1. Ekström. Mellan. Ekström har gjort en bra andra halvlek här ute. Jochen Graf vinner boll. Jägerbry. Jochen Graf vinner tillbaka bollen.